Välkomna till Schulman Show, succéprogrammet med 40 000 miljarder tittare enligt en ny undersökning från Sverigedemokraterna. Kul att ha er där hemma. Och det här är otroligt spännande, en helt ny panel. Pons Gårdingen och Viggo Kavling, välkomna hit. Tackar. Vilken härlig, är ni bekanta? Ja, vi har sett. Vi har träffats med dig några gånger. Ja, men det är inte så att ni umgås, tar luncher på Rich eller så? Nej, inte när inte du är med. Nej. Jag har faktiskt tänkt på det ofta när jag går förbi Münchenbryggeriet, för att din son har ju replokal där inne. Ja, just det, sin rockband. Så jag tänker ofta på det när jag springer där. Jaha. Men du har aldrig sett det där. Nej, nej. Och min son vill inte umgås med. Nej, jag vet inte hur han ser ut heller. Men det kommer ibland ut konstiga människor därifrån. Mm. Då tänker jag, är det din son? Ja, det vet jag. Vi ska väl säga det för de som inte riktigt vet. Viggo Kavling är chefredaktör på Resumé och en medieprofil, får man säga. Du syns författare. Författare. Till Rörmokaren som finns att köpa i väl sorterade boken. Den är fyra på topplistan. Fyra på topplistan. Och Pons Gårdinger var ju programledare en gång i tiden. Det var länge sedan nu. Ja, det var länge sedan. Och nu nej, så länge sedan. Nej. Och nu har du ett produktionsbolag som heter Snowball. Snowman. Ja. Där ni då gör tv. Och du ska då producera Uri Gellers nya trolleri-show. Idol för magiker. Ja, det ska man kunna säga. Idol för, fast vi är lite snävare än så. Idol för mentalister. Ja. Magiker är ju ett väldigt vitt begrepp. Alltså, ja, mentalister är bara de mentalister låter som någon som tar knark, tycker jag. Ja, det skulle man kunna tro. Nej, mentalister är ju en speciell genre inom magikerskråt. Ja. De är ju unika i sig, så att, väldigt, väldigt spännande. Vad gör alltså mentalister? Bara? Mentalister jobbar mycket med att skapa illusionen av att de kan läsa tankar och mentalt sätt påverka föremål eller andra människor och göra saker. Mm. Det är mycket som sker härifrån och mellan människors hjärnor. Mm. Och Uri Geller kan börja skeda, det är hans grej. Uri Geller kan börja skeda, det är vad han kan. Han kallar sig inte för mentalist så, utan han säger ju att han pratar inte om att skapa illusioner, utan han vill inte egentligen gå in på hur det hela går till. Nej, okay, men det är ofta så det går till. Det men du har ju sett honom böja en sked. På ja, det har jag gjort. Ja, men, och det måste du veta om, för det är kul. Men vi måste också ta in då vår stora gäst. Vi har ju verkligen fint främmat i studion. Det är första gången vi har en regeringsmedlem och minister här, så vi är väldigt glada för det. Jag är lite nervös för det. Känner ni respekt för den här människan? Ja, det tycker jag att jag gör. Ja, absolut. Det är som du säger, det ska bli väldigt spännande. Viggo? Senast vi träffades var på Kungliga Patriotiska Sällskapets årsmöte. Jaha. Det tycker jag är väldigt spännande. Titta, det visste man ju att de har sett. Ja, det är klart de har. Vi har Riddarhuset, ja, din såklart. Gamla hemvist. Min gamla borg. Vi har då en sedvanlig presentation. Vi tar på en liten trudelutt och sen så läser jag då det här som jag har skrivit. Du är politiker, du är partiledare, men du är också som vi andra. Du är som folk är mest. Du är härlig, du har så söta, glittriga ögon. Man vill vara din granne. Du ska ta hand om grannskapet, för du osar av makt. Du är med i svenska regeringen. Du var vice statsminister. Du är nästa statsminister. Och vet du vad? Det har du förtjänat. Maud Olofsson, välkommen in i studion. Bravo. Välkommen hit. Hej. Ja, just det. Ska vänta tills du får på dig den där myggkjosan. Ja, går det bra? Nu ska det vara något läge. Så. Välkommen Maud. Tack så mycket. Var det en rättvis beskrivning? Ja, men den var ju väldigt snäll. Ja, vill du bli statsminister? Det vill du va? Ja, men det är varje politikers dröm. Ja. Är det så? Är det? Ja, det tror jag. Jo, men det är ju det finaste man kan få. Få människors förtroende att leda ett land. Mm. Men det är fint att sitta i regeringen överhuvudtaget. Och jag tycker klart. man ska säga det, att det är fint. Det är klart, det är jättefint och det är stort också. Man märkte det här igår, så kom det ju Säpo-killar hit och skulle kolla läget och kolla dörrar och sådär. Det finns en speciell aura kring de här Säpo-männen som ser så otroligt buttra ut. De är alltid med. Jag har hört ett rykte om att de måste alltid klä sig som du. Att om du ska ut och fiska, då måste de också komma med sådana här västar och sådär. Ja, men det ser ju rätt fånigt ut om jag ska ut och fiska och de kommer i kostym. Ja. Man vill ju när man har dem med sig att de ska smälta in.
Så att... finns det något, då måste det finnas något så här väldigt udda ställe som du har varit på där, de, där man verkligen kan ha känt så här, gud vad konstigt att de är klädd som, ja, exakt. Som jag är. Det är svårt att få på dem baddräkt. Du, jag har märkt det här med Carl Bildt, att Carl Bildt har börjat klä sig som sina livvakter istället. Har du tänkt på det? Han har kommit med såna här jackor fyllda med såna här fickor. Och Carl Bildt, så säpvakterna, det är liksom han har tagit, ja, men, efter sina... Men det är för att han ska få rum med alla sina dataprylar. Okay, han är lite teknikfreak. Ja, jag har förstått det lite. Är det jobbigt att tala om säpvakterna? Är det något som man aldrig pratar om? Är det så att det där får man inte ta upp, eller kan vi fortsätta älta detta? För det är så otroligt spännande. Nej, men det är ju väldigt många som tycker det är spännande. Men jag brukar inte vilja prata, nej, så mycket om det. Utan en, det är mer det här, jag tycker att man ska säga att det är väldigt viktigt att vi har det. Mm. Därför att dels har vi varit med om tråkiga händelser i Sverige. Mm. Men det är också, som, om jag tänker på min familj, de vill ju kunna känna trygghet när jag rör mig. Och då får man stå ut med det som är nackdelarna med att hela tiden ha människor runt omkring sig. Mm. Men för säkerhetens skull och för min skull också, möjligheten att, ja, känna mig trygg när jag går på stan och träffa folk och sådär, så är det väldigt skönt. Mm. Bara en fråga till. Umgås ni? Alltså, kan det vara så att du säger nu tar vi en lunch och äter? Eller är det alltså att de är ett bord bort och håller sig för sig själva? Det är lite olika, men... Om de är hemma hos mig på julafton, så det är klart att de får äta julbord. Oj! Nej, men så, det blir... I köket då? Alltså. Nej, nej, nej. Men de är ju väldigt professionella. Känner du deras familj? Vet du deras familjeförhållanden och sådana saker? Nej, men man pratar mycket. De vet ju väldigt mycket om mig. Ja, det de får ju höra, och då är klart att det går inte att undvika att prata om deras familjer heller. Men de är otroligt professionella i detta. De vet väldigt väl var gränsen går och så. Så att, ja, nej, de är duktiga. Jag förde ju er samman här idag. Er två samman förde jag, därför att det vi kanske inte visste, men Pontus har ju haft en politisk karriär där han en gång i veckan har adresserat nationen i ett tal som han visade på internet. Vi ska se på ett exempel, och så får du ge betyg på vad du tycker om hans, ja, hur är hans approach och innehåll, presentation då? Alltså, är han statsmannamässig i hur han ser ut och det han säger? Det här är alltså Pontus Gårdingers tal till nationen. God afton. Jag brukar se till att vara ute i landet minst en gång i veckan. Jag träffar gamla och unga män och kvinnor. Jag gör det därför att jag tycker att det är viktigt att komma bort ifrån storstadslivet ibland bizarra puls och ta del av livsförhållandena ute i landet. Vid en av dessa resor besökte jag nyligen Mjölby, denna underbara stad i hjärtat av Västergötland. Jag satte mig på Stortorget och betraktade min omgivning. Hus med gräs på taket, doft av kära och kolmila, ljudet av hästhovar mot klappersten. Hia! Manar en kusk på sitt ekipage. En präst vandrar förbi och tittar föraktfullt bort mot hororna som fattat post vid ölstugan där uppe. Jag ser en mjölnare snedd över torget med en stor säck juteväv över axeln. Jag ser en gårdfarig handlare med en koffert sannolikt fylld med kryddor från Orienten. Ett gäng senare har slagit upp ett litet tält på torget. Om man betalar 5 öre får man gå in i tältet och se is. Många mjölbebor kommer ut ur det där tältet förstummade och häpna. De har sett is för första gången. Spelmän dansar förbi med en vild hambo. Kanske är de på väg till ett bröllop i grannsocknen. Och titta där. Där går häradshövding Olsson förbi med sin stora mage och sin bistra uppsyn. 2 rallare ryker ihop i ett vilt slagsmål efter ett parti bräde med oklar utgång. Ja, hela Mjölby sjuder av aktivitet. Men så tystnar allt plötsligt. Torget stelnar till. Blickarna riktas mot församlingshuset. Man har tillfångatagit en homosexuell man och nu ska han få sitt straff. Dra isär bögjäveln, skallar ropen över torget. Och mycket riktigt. Avancerade kedjor binds fast vid mannens händer och fötter. Varje kedja kopplas till en häst. Någon avfyrar en musköt upp i luften och hästarna börjar ursinnigt dra åt varsitt håll. Denna vidriga scen är över på bara några sekunder. Mannen slits bokstavligt talat itu. Jag återvänder hem till Stockholm med vissa bryderier. Den här typen av behandling av homosexuella är oacceptabel. Det är barbariskt och hedniskt. Vi måste behandla våra homosexuella med större öppenhet och förståelse än så. Att vara homosexuell är inte ett brott. Det är en livsstil som är värd att uppskatta och inte att straffa. Jag skissar därför på en årlig aktivitet för de homosexuella i riket. Jag vill att vi samlar ihop dem i ett enda stort tåg. Budskapet ska vara stolthet och inte skam. Pride. Det är en vild idé, det inser jag. Men med er hjälp kan detta bli realitet. Ett tåg för de homosexuella en gång om året. Det skulle smaka det. God afton.
På en skådning. Mm. Ja, bara några år sedan här. Ja. Men du vidhåller detta, att det har hänt? Alltså, det var ju en betraktelse. Ja. Det är möjligt att jag var lite färgad av... Det var ju känslosamt. Ja, det var det. Jag kanske... Jag kryddade väl lite. Det kan jag säga. Ja. Men hur är han som politiker? Har han det i sig? Skulle han kunna ta sig uppåt i... Jag skulle säga så här, du verkade rätt distanserad. Det är en fantastisk text, men man förstår ju att det är just en text. Ja. Det känns inte som att du har varit där i Mjölby. Och det känns inte som du ville dit heller. Utan du ville nog vara kvar här i Stockholm och du är inte just helt betrakta. Fel ute. Inte helt fel ute. Nej. Hur ofta tänker man på hur man framstår när man står och pratar så här som politiker? Det måste man tänka på hela tiden. Övar du det ofta och så? Det är ju så här att om man ska prata till människor så märker man ju om de lyssnar eller inte. Mm. Det är ju som om man är skådespelare eller något annat, artist eller vad som helst. Du vill ju nå fram till människor. Och det är därför jag säger det här, om du inte är äkta då... Mm. Så märks det med en gång. Mm. Och det märks ännu tydligare om du sitter i en tv och studio eller något annat. Pratar du bara, du menar inte det där. Det syns med en gång. Mm. Så att därför så, tänk efter vad det är du vill säga och tänk efter vad det är du känner innan du säger det. Men Maud, får jag bara fråga en sak? Jag kommer ihåg, var det inte för något, eller ett par år sedan kanske, så fick ju du lite kritik för att du inte svarade på journalisters frågor utan att du kunde undvika dem och dodgea dem. Har du hittat någon politiker som försöker något annat? Nej, men jag håller med. Och därför, så här gäller inte bara dig, utan jag är nyfiken på hur pass mediatränad blir man som politiker? Alltså finns det speciella mediatränare och hur fungerar de och hur högt upp på stegen ska man vara när man börjar tränas, mediatränas? Ja, men det är klart vi har tränat, men jag har inte haft så mycket sånt. Men det är ju så här att ibland när du får frågor så är ju frågorna, de har en utgångspunkt som inte stämmer överens med hur det faktiskt ser ut. Mm. Och då kan man ju vilja säga att ja, men det är ju inte så här verkligheten ser ut, utan den ser ut så här och då svarar jag så här. Och ofta är ju, ta energipolitiken som jag håller på med, det är jättekomplicerat och det är väldigt få som kan liksom, hur det ser ut. Och då kan jag ju få väldigt konstiga frågor och svarar jag på dem då förstår inte publiken någonting. Hur är Maud som retoriker, Viggo? Jag har hört dig tala några gånger, bland annat i Almedalen, och jag tycker att du går väldigt mycket upp och ner i kvalitet. Jag var väldigt nöjd efter ditt tal som du höll 2006. Då var det de värdena som jag tyckte var. Sen tyckte jag inte det var lika bra senast i Almedalen. Det går lite upp och ner, tycker jag. Mm-hmm. För mig är det viktigt att det är vissa, så är ju alla tal, att vissa ämnen vill jag ha fram. Men vad vill du ha fram då med Maud? Nej, men jag tyckte det som var väldigt bra 2006, det var att du visade en väldigt stor generositet. Att vårt land, vi ska vara ett välkomnande land, och då satt jag där med min gravida fru som har en pappa som kommer från Pakistan. Och vi kände att ja, men här kommer vår son, det kommer bli en kvarts pakistanier. Den här ministern och alla som pratade var den som var välkomnast till oss som människor. Att ja, men vi lever i en global värld. Det tycker jag är väldigt viktigt. Det är en väldigt viktig aspekt och det fick du fram på ett väldigt fint sätt. Jag tycker också att du är bra på att måla upp bilder hur, ja, men när du pratar om rutavdrag och så. Det fungerar väldigt bra. Sen är de här andra svårare grejerna i energipolitiken och det är svårare att måla bilder på ett poetiskt sätt. Men du hade väldigt fint poetiskt språk här i din... Och det gör Göran Persson var väldigt duktig på det också. Vi måste se vårt första klipp för dagen. Det handlar om Nyhetsmorgons lördagsintervju. Jesper Börjesson intervjuar september. Såg ni programmet? Nej. Ja, såg. Du såg? Ja, fast jag måste ha... Men hur kommer det sig att du satt och sitta på det? Ja, det undrar man. Under en magisk sekund så blir det total förvirring och språkförbistring. Mm-hmm. Jesper Börjesson undrar om det är så att man kallar september för september eller om man kallar den för Petra. Och ställer då en fråga, hur är det då när man ser dig på stan och man säger september? Hur reagerar du då? Vi ser hur det gick till under intervjun. Sen har vi ett artistnamn och sen så är jag på skämt. Ja, men då kan jag heta September och hon heter Juni. Hans dotter heter Juni för att hon är född i juni. Ja. Och jag sa att jag kan heta September. Och sen så tyckte jag att det var väldigt vackert. Och en månad som symboliserar mycket känslor. Men om du möter någon på stan så hej September. Nej, jag ska inte. Nej. Vadå? Varför? Förlåt. Vad sa du nu?
Så säger du. Vadå för något? Nej, jag undrar, nu jag missuppfattade din fråga, jag bara... Jag tror du spelar upp någon sketch för då tar vi om det. Nej. Ja. Jag tror det var ett missförstånd, herregud, vad är... Kan vi vad hände egentligen här? Vad är gissning Pontus? Han upplevde ju som att hon hade började spela upp sin respons på tilltalet september som var Kan vi inte bara kolla på det en gång till? Den här blicken, bara tomheten och all tystnad. Vi ser på det igen. Nej, jag ska inte. Nej. Vadå? Varför? Förlåt. Vad sa du nu? Så jag undrar. Och då frågar vi oss Jesper Börjesson på telefon. Välkommen in i studion. Tack så mycket Alex. Gud vad häftigt. Jag hör att ni har roligt på min bekostnad. Nej, inte alls på din bekostnad. Men det var ju väldigt speciellt. Förlåt, här har vi med oss Maud Olofsson, Viggo Kavling och Pontus Gårdinger. Ni kan hälsa va? På hej, Jesper. Hej allihopa, hej. Vad kul att ni har roligt. Berätta nu exakt vad som hände här. Jo, det var ju så att jag som den lyssnande reporter ändå är, jag vill ju ställa frågan till henne hur hon skulle reagera om hon blev kallad för september på stan. Ja. Och jag trodde hon därmed skulle spela upp någon form av monolog för mig där, hur det skulle kunna låta. Ja. Så jag tänkte att här ska jag ju lyssna. Här ska hon få spela klart. Jag spände ju blicken i henne helt enkelt och skulle lyssna och hon skulle få spela klart. Men hon... skulle inte alls göra det, utan hon hörde ju inte min fråga. och hon sa efteråt att det var det roligaste som hade hänt någonsin. Hon hade en intervju med, som hon hade gjort med henne. Så att någonting gott kom det ur det i alla fall. Ja, verkligen. Men hur kändes det själv? Alltså, det måste ju vara ganska jobbigt just där och då. Det var ganska jobbigt. Det var ganska... jag trodde liksom att jag skulle lyssna där. Hon skulle få liksom... förbryt sig och berätta hur det här liksom var. Men där stod jag och glodde tydligen som någon psyksjuk människa rakt in i henne liksom. Maud Olofsson kollade på det här programmet. Vad tycker du om Jesper som programledare? Han har ju tagit över fyran. Är han bättre eller sämre än Lasse Bengtsson? Vad tycker du, Maud? Ja, men jag tycker du är bra därför att du lyssnar. Det är inte så vanligt med journalister som lyssnar på mamma svarar. Tack Maud, det värmer mitt hjärta. Ja. Mitt bortgjorda hjärta. Jesper, de här intervjuerna är alltid sevärda. Du är faktiskt, om jag får säga det, väldigt duktig på att just göra det där med intervjuer. Och jag hoppas att du fortsätter för alltid. Tack så mycket. Du, vad tyckte Amanda förresten när du var med då? När jag var med hos dig. Hon tyckte att du var ganska dålig. Nej, jag skojar bara Jesper. Vi tycker båda om dig, det vet du va? Det är det enda vi gör, twittrar om hur mycket vi tycker om Jesper Börjesson. Det känns som att det är allt som vårt liv går ut på. Ja, vad bra. Fortsätt gärna med det Alex. Tack så mycket för att du var med. Ja, det är bra. Ha det så bra. Hej. Jag kan själv bara känna att jag får en otrolig... Jag känner som... jag blir själv generad när jag ser det. Jag kan knappt titta på det. Eller alltså, känner ni samma sak? Så hemskt tycker jag inte det var. Det kunde ju varit värre, han kunde ju ha missuppfattat det på ett annat sätt. Nu var det ju bara att han faktiskt inte förstod att inte det här var ett svar, utan en fråga. Ja. Och det är klart att det var ju en väldigt lång konstpaus han hade lagt in i sin monolog, om det nu hade varit en monolog från hennes sida. Så det här kunde han väl ha anat missråd lite, men så farligt tyckte jag inte det var. Men kan det inte få vara så? Jo, det är härligt. Alltså det här är perfekta, där varje intervju är exakt så här och alla svarar exakt som de ska. Och så händer det någon sån här sak. Det är väl ganska skönt. Ja. Har du varit med om någon liknande intervjusituation när det har blivit... förvirrat eller konstigt? Jo, jag tänkte på det här. Jag höll ju på med fordonsindustrin och framförallt med Saab under förra mandatperioden ganska mycket. Mm. Och man var ju så inne i det här med Saab. Du svek Saab, kan man säga. Jag räddade era skattepengar, kan man säga. Då tar vi tacksamt. Tack så mycket. Men sen så gick det ett tag, så skulle jag jobba med en ny emission till SAS. Mm. Och så skulle vi ha pressträff kring detta då, och så skulle de intervjua mig då, och så började de ställa frågan och ja, vad tycker du? Ja, men för Saabs del så är det, nej, för SAS del. Okay. Men just det här att man är så inne i, man är så inne i det man håller på med då, så ska man börja prata om SAS när man precis har pratat om Saab. Ja. Men SAS, när ska ni sälja det? Ja, när det finns någon köpare. Vill du köpa? Jaha, ni vill bara bli av med det.
Ja, men vi har ju sagt miljarder med förlust i så här skotta. Ja. Men som sagt, det finns väl ingen köpare. Lufthansa ska köpa det. Ja, de måste köpa det. Ja, men... Vi går vidare i programmet och pratar om Sverigedemokraterna. Det är kul att vi har en politiker med oss då. Det är väl allmänt känt och kanske då att vi får kritik för att vi är så sena på den här pucken. Men i ett veckoprogram så måste vi ändå visa den film på YouTube som är mest omtalad när en sverigedemokrat försöker omvandla euro till kronor. Varsågod. Tack, Margareta Sandstedt. Tack, herr talman, och tack statsminister för rapporteringen. Jag har en fråga kring EU:s strategi på elmarknaden. Jag känner mig orolig för den och även tagit upp den tidigare i EU-nämnden. Och vad jag kunnat sett här så har kommissionen gjort beräkningar på vad den här strategin kommer att kosta. Och det är alltså 400 000 euro. 400 000 euro motsvarar ungefär i svenska kronor 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket pengar. Och vi vet samtidigt att det brukar bli dyrare i längden än vad man först har beräknat. Det är ju, jag tycker det är otroligt roligt det där. Vad tycker ni? Ja. Men man förstår ju också, det är otroligt pinsamt. Synd om det. Hur kan man vara en sverigedemokrat? Ja, fast det där är... Och det är Jimmy också en svärmor där. Alltså det är hans flickväns morsa som han har tagit in där på något sätt. Har du koll på det? Nej. Nej, det visste jag. Ja, men det är bisarrt. Man ser sig inte egentligen det vi såg. Nej, det gör det inte. Hon är extremt nervös då. Man ser ju hur hon skakar på pappret. Och så har hon rösten här uppe. Det kan vi ha ibland när man är väldigt nervös. Vi kommer nu med en knivskarp analys. Nej, men jag tycker det alltså, har ni varit där i riksdags? Det är ju, alltså, du har ju varit där 1000 miljoner gånger, men det är ju ganska stor sal att prata i. Och sen är det också så att ni sitter ju ganska glest. Så att det är ju liksom, någon gång kommer jag ihåg, jag såg Fredrik Reinfeldt, jag tyckte han satt så jäkla ensam ut. Han satt liksom, och så var det bara helt typ 30 platser. Alltså man måste ju få ganska mycket ångest där inne, eller? Ja, men det är ju högtidigt att ställa sig upp. Ja. Och första gången, eller de första gångerna du gör det där, så då är du nervös. Det tror jag alla är. Mm. Och det är därför man måste vara så väl förberedd. Så det du ska säga, det ska du ha på papper och läsa innan till. Det var det hon gjorde det, också. Hon tog upp pappret och sa så här, 40... Och det som, stod det där? Ja, det är det som jag undrar över. Om du ska göra det här bland de första gångerna, du är nervös. Vad skriver du på pappret? Och hur noga är man med faktabasen? Ja. Det är det som är frågan. Men sen att man säger fel och sånt... Det, men var det inte lite skadeglädje inom centerkompisarna? Jag tror att vi snarare ska kritisera liksom innehållet i politiken än om de gör bort sig i en debatt. Mm. Det tycker jag är en viktigare roll. Mm. Jag tycker att jag försökte möta det här om helgen där jag pratade om lite grann det du önskar, nybyggarlandet Sverige. Mm. Där jag vill prata om andra fakta än vad Sverigedemokraterna pratar om. Mm. Det vill säga att majoriteten, 8 av 10 kommuner, skulle faktiskt minska i befolkning om vi inte hade invandring. Mm. Och till och med sådana kommuner som Malmö och Göteborg skulle minska i befolkning om vi inte hade invandring. Mm. 25% utav våra läkare, 24 av våra tandläkare är invandrare. Mm. Vi skulle inte ha en offentlig sektor som kunde klara vård och omsorg om vi inte hade människor som kom från andra länder. Så att jag tror hellre jag tar den debatten. Jag menar, jag förstår. Det är klokt av dig. Men jag tycker det här var väldigt kul att visa upp. Jo, men det är ju. Det finns också nya spinoffer. Det finns en sajt som heter 40000miljarder.com där man då kan enligt SD-index, har vi en bild på det? Konvertera euro till svenska kronor. Där då en euro är 10 miljoner svenska kronor. Då kan man gå in och kolla vad det kostar egentligen. 40000miljarder.com. Men det finns ju en del i det här. Därför att det finns ju, det de försöker spinna på, det är ju liksom att EU är så dyrt. Ja. Det är deras tes. Mm. Och jag tror också att det är viktigt då att man håller reda på hur många nollor man använder. Ja. Därför att annars blir det ju det här att man säger åh, det är sån byråkrati och det kostar så mycket och så vidare. Och det är ju otroligt lätt att sälja in till en publik och säga att men det ska vi inte vara med i. Så att de här mer än några ska hålla reda på vad det kostar. Vad röstade du på, Pottis? Jag röstade på Socialdemokraterna. Och Viggo? Fredrik Reinfeldt. Okej. Så ni är motpoler. Du, någonstans i mitten kan man väl ändå säga att du är. Närmare där, vet du. Va? Lite längre. Sen igår så är jag ändå närmare där.
Centern låter ändå väldigt mittskt på något sätt. Den här broschen där, är det en Centern-symbol eller är det en brosch som liknar Centern-symbol? Den brosch som liknar Centern-symbol. Ja, det är det. Det där är ju fem. Ja, fast den här, jag har fått den här från Finland. Jaha. Mitt systerparti i Finland. Så det är deras symbol? Nej, nej. Inte. Nej. Men den är, en klöver är ju vår symbol. Ja. Och då använder jag olika broscher för det. Mm. Femklöver är inte ofta man ser. Nej. Kul. Låt oss då tala om det mer än är så att det svenska filmundret blomstrar igen. Vi har en liten kortfilm på 13-14 minuter som heter Las Palmas. Regissören Johannes Nyholm. Har ni hört talas om filmen? Nej. Den har just börjat visas på lite festivaler, har fått lite priser. Det kokar och bubblar om den på Facebook och sociala medier. Det där är alltså prydnad som vi har, Viggo. Ja, de är 7 veckor gamla, de där bollarna. Men den här filmen handlar då om Maria som är en medelålders charterturist som åker till Las Palmas och hur hon då misslyckas socialt, dricker lite för mycket och sådär på den här charterveckan. Och Maria spelas av en ettårig människa och resten av människorna spelas av dockor. Vi ska se på en sekvens ur Las Palmas. Ja, men är det lite genialt det där? Jo, det är det ju faktiskt. Vad säger ni? Jag är lite tveksam faktiskt. Är du? Det här blir du tveksam. Nej, jag vet inte, jag tyckte... Berätta nu, Viggo. Vad var det som var fel här då? jag vet inte riktigt. Säg nu. Nej, jag tyckte... Men jag tycker så här att man har med... Alltså, jag skulle inte vilja att min son som är 8 månader var med i en sån film. Men alltså, är det inte jag skulle det vilja att han kunde titta på det sen 10 år senare. Alltså, ska man med barn så ska de verkligen förstå vad man utsätter dem för. Och det här barnet förstår ju inte vad man utsätter men dem för. Men det är väl roligt. Alltså, hon kommer väl garva åt det här om 20 år. Jag tycker inte det är roligt, men du kanske tycker det är roligt. Ja, men vi skrattar det allihopa. Pontus. Ja. Nej, men jag tror att det som man är kluven inför, det är ju hur vad det egentligen den här ungen spelar. Mm. Alltså, om man bara tittar på vad hon gör för någonting, bortsett från så är det ju roligt. Men det är klart att om man liksom lägger in den här, hon är liksom en charterturist som egentligen ska vara vuxen men och bete sig liksom, ja, lite halvonykter och häller ut och sådär. Men hon är ju ett barn när hon spelar. Så det blir den där komplexiteten. Jo, så är det ju. Men samtidigt, det här är ju, det är ju roligt. Man skrattar åt det. Jag skrattar åt det. Jag tyckte det var roligt. Det här lilla barnet ser ut som ett Las Palmas fyllo. Ja. Och det är klart att man kan ha synpunkter på barn som spelar och är skådespelare i vad det än må vara för någonting. Och om de verkligen har själva valt, så här, ska jag vara skrollan? Liksom, ska jag vara det hela mitt liv nu? Kan de verkligen i den åldern ta beslut? Då kan man ju inte ha barnskådespelare i någonting egentligen. Alltså, Viggo, replik. När skulle man någonsin kunna ha? Nej, men alltså det här var min akuta liksom, upplevelse av det här, att det inte var så jätteroligt. Men ni kanske tycker sådana här grejer är roliga, vi är olika. Han är så förnärvad nu. Men det här är ju också, jag ska säga det, att den har en enorm succé då på
sociala medier. Så vi är inte tre stycken psykfall som sitter här och skrattar, utan vi är många som gör det. Absolut, absolut. Ja. Men alltså, sociala medier har ju, det är verkligen kvalitet som kännetecknar allting som de upptäcker. Förlåt? Alltså sociala medier, alltså det är på något sätt tycker jag, sociala medier, det är ju... Ja, nej. Ja. Och den har fått priser på Göteborgs filmfestival, kanske då en skitfestival enligt det, Viggo. Men nej, den är i alla fall, den är hur som helst väldigt uppmärksammad och omtyckt, och den kommer nog att... Visades inte som förfilm någonstans, inför någon... Jo, någonstans, jag har inte riktigt koll på var. Så var den här otroligt uppskattad. Och... Men det kommer snart i full längd, 13 minuter. Jag ser verkligen i alla fall fram emot det. Men och du kan ju börja debattera, Viggo, kanske om etiken i det hela. Det är en bra ingång för dig. Det som är kul med svensk film är att den är ganska framgångsrik. Ja. Om vi pratar nu näringspolitik, som jag gärna gör, så är det ju så att kulturella kreativa näringar sysselsätter faktiskt 200 000 pers i Sverige. Mm, det är inte så och att jämföra med fordonsindustrin då, som är 160 000 personer. Mm. Och det som är spännande att se är att filmindustri och filmentreprenörskap växer, och vi är framgångsrika globalt i det. Mm. Och här har vi många ungdomar som är aktiva och gör viktiga saker, och det, därför det också ser det som en näringspolitisk fråga. Gud vad klokt. Ja. Det var de tysta de övriga två här. Ja, för det tysta. Jag satt och funderade på, som näringsminister, då har man ju, alla ministrar, ni verkar ju ha så otroligt många olika frågor som ni har ansvar för, som bakas in liksom. Mm. Sen, näringsminister, då har du hand om... Du har förstås koll på alla delar du är ansvarig för, ja, eller hur? Det får man vilka anta. Delar, vilka lägger du så att säga ner minst i tid på? Vilka lägger man så här lite åt sidan, som man känner så här, rymdfrågor? Ah, jag har faktiskt inte rymden. Har du inte rymden? Nej, nu Jan Björklund blev rymdminister. Han har rymden. Ja. Tala inte om rymden. Viggo blir väldigt hela visar om rymdfrågor. Men finns det någon sån där, för man måste ändå någonstans prioritera. Ja, men det är ju här från tid till annan. Just nu så är jag insnöad på innovationer. Ja. Därför att jag ska ta fram den här strategin. Och då lägger man ju mycket energi på det. Ja. Men andra perioder så har det varit fordonsindustrin. Och sen förut hade de statliga bolagen, jobbar jag med det. Mm. Ibland så blir det mycket kvinnors företagande. Så att det är ju lite olika beroende på vilka ärenden du har just då. Men I vinter har jag fått prata elpriser till exempel. El, precis. Mm. Energisparande och energieffektivisering. Vi ska inte heller tala om el, det är lite oetiskt tycker Viggo Kavling. Så vi tar inte upp elfrågan just nu. Vi kan kanske göra det efter sändningen när Viggo gått. Ja, då ska vi prata lite grann då om döden. Vi gör ju gärna det här programmet, talar om döden. Det finns en fotograf som heter Irina Werning som länge har då fascinerats av gamla bilder på unga människor. Det hon har gjort är att hon har utgått från bilderna, så har hon uppsökt de här människorna för att återskapa bilden, exakt samma bild med samma miljö, fast det har gått 30 år. Förstår ni att man då tänker på döden? Vi får se på några exempel på hur de här, hur experimenten... Du tänker alltid på döden, du kan ju alltid få till det på något sätt. Ja, alltid. Ja. Det här är lite du terapi för honom att få ha det här. Men det här är ganska, kolla här, är inte det här ganska härligt eller vackert eller någonting? Men vad hon var lik sig. Ja, det var fin. Vi kan ta nästa bild. Ja. Det har gått några år. Det här har också gått. Oj. Den var väldigt speciell. Ja. Ja, här är det vackert ju. Två små bröder som ligger i badet, och här är de 30 år senare. Och ligger där i badet. Och det här är 70-talsbild från USA. Mm. Nej, Buenos Aires. Unga. Med boka säkert. Ja, säkert. Och sen så där till höger är de åldrande, döende. Döende. Ja, närmare döden i alla fall. Det är vi alla. Det har hänt så mycket med miljö. Har de photoshopat in det eller vadå? Är de på samma ställe? Det ser väldigt konstigt ut rent tekniskt. Alltså. Vad ska det se ut så där fortfarande 30 år senare? Alltså, nu tycker jag det låter som det byter ämne. Vi ska prata om döden nu. Det var döden vi skulle prata om. Nu släppte jag döden lite. Ja, släpp inte döden. Jag försöker få tillbaka dem till ämnet. Men jag har tänkt mycket på dig och ditt snack om döden. Ja. För min pappa dog när jag var 13 och din pappa dog också när du var ganska nöjd. Jag har kommit på att jag från det jag var 13 tills jag var 20 så tänkte jag åt mycket på döden. Sen när jag var 20 så blev jag så här, fan, döden kan dra åt helvete. Nu så ska jag fokusera på att ha kul nu. Mm. Och jag tänker lite på dig, din pappa, han dog. Är det, känner du att, för jag tror att du kommer komma till en punkt där, alltså, det är ju inte kreativt att prata om död. Eller det blir ju på något sätt, jag tänkte väldigt mycket på döden och min pappa, och jag kan känna att det var jävla tragedi att ägna hela tonåren och prata om det istället för att ragga brudar och knulla och som de andra gjorde och hade jättekul.
Men sen så blev jag 20 och då kom jag på nu så ska jag fokusera på det. Och sen dess har det varit jättekul. Mm. Är du på väg mot det här eller ska vi sitta här och prata om döden om 10 år? Jag tror att det kommer att accelerera för min del. Jag kommer att tänka mer och mer på döden. Men du har ju fått barn och allting går ju så bra för dig nu. Ja, varför får du ingen livsglädje? Livsglädjen har jag ju. Det är kanske just den som gör också att min dödsrädsla blir så mycket större och starkare. Men jag tycker att du har helt fel. Jag får ju ut någonting av att tala om döden. Jag tycker det kan vara väldigt... Det kan nästan vara kreativt. Jag tycker vi pratar för lite om döden. Ja. Men jag tror också att när vi pratar lite om döden, då blir den ju så långt bort. När jag växte upp, så jag var aldrig med om att vara med om döden. Vi fick inte gå på begravningar. Vi mötte aldrig en person som hade dött. Så jag var vuxen när jag såg min första döda person. Mm. Och det var min extra pappa i Luleå. Mm. Och då blir man ju sådär, det blir ju jättesvårt om man aldrig har fått träna på döden. Mm. Medan jag försöker med mina barn att få vara med och också uppleva döden, för då, den är ju en del av livet. Mm. Om inte döden får vara en del av livet, då blir den ju... Men är du rädd för att dö? Ja, men det är klart att man inte vill dö, men jag kan inte säga heller att jag är rädd, utan jag tänker så här, den dagen när jag dör, om jag dör av ålder, då har jag förmodligen så pass, jag hoppas så pass skröplig att jag vill dö. Och om det inte är av det skälet, så då hoppas jag att det går fort bara. Så att liksom jag inte har... Du vill inte ha smärta, alltså. Det är den du är rädd för. Nej, men min mamma dog i cancer och hon var ganska ung. Så jag såg henne tynas bort och det vill jag verkligen inte vara med om. Medan min pappa, han levde tills han var 80 år och åkte in på fredag, dog på onsdag och hade haft ett fantastiskt liv. Mm. Och det är det man önskar att man skulle så få ha det. Leva fullt ut och sen lägga igen ögonen. Och Pontus då, du är ju rädd för döden, det vet jag. Jag tycker inte så mycket om döden, men det är ju... Eller tycker inte om döden. Ja, men vad jag skulle säga var att, jag menar, att det är en del av livet, det är ju det som jag förmodar du tycker inte... Det uppskattar ju inte du. Nej, det är det. Att det faktiskt råkar vara så. Ja. På det sättet, det är inte så att du inte är medveten om det. Och det är bara det att det inte, du tycker inte om det. Men jag märker att jag varje gång som jag tar upp döden så får jag väldigt lite igenkänning från mina gäster. Och det tror jag blir väldigt förvånad. Jag är helt säker men på att jag är inte ju rädd för att dö. Ja. Och den rädslan har alltid funnits där. Så att men den är ju inte... Jag går inte omkring och tänker på det som jag inbillar mig att du gör, eftersom du pratar om det på det sätt du gör. Mm. Nej, men, alltså döden är ett jävla slöseri. Men tänk så här istället, det är ju inte säkert att du ska dö. Mm. Alltså, du Nej. Lever ju, och det finns ju alla förutsättningar. Jag har ju en tanke till exempel att vad är det vara en människa? Det är ju vår upplevelse och det är ju som ett slags datachip in i huvudet. Jag tror kanske om 20, 30, 40, 50, 70 år kanske man kan tanka ut kraften som finns inne i hjärnan och programmera in den i en ny frisk kropp. Men om man tänker så här då att... Gud vad härligt. Det är kroppen som ger åt helskotta. Ja. Men jag tänker mer så här att om inte döden var så skrämmande så upplever vi inte livet så härligt. Nej, det är så sant. Alltså, jag tycker det är mer det. För att om livet bara var oändligt, då kanske man tänker så här, ja, det spelar ingen roll hur jag använder den här dagen. Mm. Men just därför att döden finns där, egentligen hela tiden närvarande på ett eller annat sätt, så borde vi ju tänka mer på det härliga med att leva. Mm. För det är dess raka motsats. Satsa på livet, du. Det kan också vara så, Alex, att jag kan ju också bli väldigt glad när de här rapporterna kom från den här forskaren i England som plötsligt sa att det är nog ganska stor chans att den första människan som blir 1000 år är född redan. Då kan jag bli helt, då blir jag så glad så att det hoppar och spritter i mig. För att jag tänker att det kanske inte är så ändå. Att det kanske finns möjligheter. Vi kan nog hitta vägar och förlänga det. Vi bryter här helt enkelt. Tack för att ni kom. Tack Maud, tack Viggo och Pontus. Vi ses om igenom en vecka. Vem är det då som vi... Då har vi Eva Dahlgren här. Det blir kul. Ses då. Ha det bra. Hej, hej.